tidsspåret. Halva startfält in där hos Menton femte och sista platsen. Det är nog handsken vad det ska bråta. Dan Olsson. Jag vet inte, Dan Olsson efter fjärde så är. Totte Gustafsson i ledningen för Johnny Gustafsson. Jasper Granfors på tredje. Dan Olsson på fjärde. Ut på andra varvet. Totte Gustafsson, Johnny Gustafsson, Jasper Granfors. Gustafsson som får en liten fördel eftersom nu han har bråkat på kort. Tottesson med körd A-final i Gästrikefestivalen för ett tag sedan, men får du vem han är? Lite grann i trummor! Vi får en varning på nummer 24, Johnny upp 6. 24 står det. Vi får en varning också på Johnny Gustafsson som ligger i täten. Före Totte Gustafsson och Filip Hedlöf. Och Olsson har stopphet där borta. Bygger på Dan Olsson har stopphet. Johnny Gustafsson nere i kompressionen kommer upp under Karl Erin-skylten och går mot en hit-seger. Totte Gustafsson gör det ju bra på en andra plats. Trea får ju Filip Hedlöf, fyra Jesper Granfors, femma Marcus Fredriksson som jag ska vara.